Sure. Hade du kunnat få tryck när du höll igen? Det var mycket spets här ute, så att det var tveksam. Då tar vi inte. Ska vi byta? Det är så, man. Ja. Det är 50% delar. Nej, det måste vi ha. Ja, vi kör då. Men när du går in så är det... Varv nummer två. Ja, vill du köra? Kommer löp igen.
kör ni då, du kör ni istället. Nej, det är gärna att du borde visa att du ska köra på tiden. Nej, det gick bra. Sista 75 sen blir det 100. Hold on, see you.
Jättelöst när hon satt i sidan. Ja. Jag kommer inte att kolla nu.
Ja, det lät mycket. Han var vit i alla fall, men jag vet hur man blev. Här så tar vi in. Ja. Tack. Okej. Okay. Det är bra. Det är jättebra. Kom då. Jag vet. Jag vet.